Halloj! Hagaskolan! Det var jag, Nisse Berghagen, som vanligt. Det är vänskapsvecka den här veckan. Och jag har fått äran att inleda den, kan man säga. Och det gör man ju i coronatiden med en liten film. Och här är filmen. Det ska vi se. Vi ska visa er lite olika grejer. Hur man beter sig när man är snäll och trevlig. Och sådär, för det är ni väl. Efter den här filmen så hoppas jag att alla ska förstå hur man beter sig när man är trevlig och snäll som man ska vara. Här ute i världen. Med mig idag som domare, kan man säga, har jag såklart Fantomen. Men Fantomen tycker det är lite kallt, så han är här inne. Han kommer vara domare via luckan där borta. Ja, här sitter jag idag. Det är kallt där ute. Ja, så vi ska återgå till Fantomen med jämna mellanrum och fråga honom om det är okej eller inte okej. Om man beter sig sådär eller inte. Vi ska börja direkt. Vi har något som händer här borta på kullen. På skolgården. Får vi se hur det kan gå till där. Över till kullen. Åh, vad kul med rast, Larsa. Ja, jag ska glida jättelångt. Jag också, jag ska åka pulka. Jag glider längre än dig. Ja, nu ska jag åka. Ja, åk då. Vänta dig, vänta. Hör du, trängs inte. Ja. Hör du, fröken, fröken, fröken. Fröken. Passa er. Du måste inte i kö. Det måste jag väl inte, det var min tur. Det måste hon väl. Ja. Ställ dig sist i kö! Kan man bete sig sådär? Vad säger du, Fantomen? Inte bra. Nej, istället ska vi göra på ett helt annat sätt. Kanske så här. Åh, vad kul med rast, Larsa. Det är jättetrevligt. Ja, nu ska jag åka pulka. Ska du också det? Ja, jag tänkte glida långt, men jag tror att du kommer glida längre än mig för att du är så trevlig. Ja, tack så mycket. Vi får väl se. Ja. Är det okej om jag åker först? Det går jättebra. Så kan du stå i kö här. Då står jag med min skäcklapp bakom dig. Ja, och vänta på din tur. På min tur bakom. Ja. Ja. Då åker jag nu. Ja, då åker du nu. Jag vill åka pulka med er. Ja, men vad kul. Ja. Jättetrevligt. Då kan du ställa dig i kön här. Bakom mig. Bakom dig, Larsa. Bakom mig. Så blir det alldeles strax din tur. Ja. Tack. Ja, jag börjar nu då. Heja. Vad bra du åkte, Niklas. Ja, och nu går jag undan så kan du åka, Larsa. Ja, för då åker inte jag på honom. Då krockar vi inte. Nu är det din tur. Nu ska vi se. Oj, oj, oj. Jag ställer mig sist här igen. Heja! Bra, Larsa. Hur långt du kom. Nu är det din tur, Mona. Och nu är han borta. Så då kan jag åka. Ja, bra, Mona. Kom igen, Mona. Bravo, bravo. Nu är det min tur igen. Fint han åker. Nu kan du åka, Larsa, för nu är jag undan. Ser man på. Och det finns ju flera ställen på skolgården och på skolan som man kan bete sig bra eller dåligt. Vi ska se vidare här. Här kommer ett inslag till. Ska vi se vad som händer. Idag sitter jag här i rastluckan. Jag tar emot alla grejer och lämnar ut grejer. Och sådär. Det är rast. Och vi här borta, vi har rast! Tjoho! Jätteroligt! Åh, nu ringer det in! Inte heller särskilt bra, va? Nej. Hur ska man bete sig? Det är inte så lätt. Men egentligen är det lättare än vad man kan tro. Man ska vara snäll och trevlig, bara. Som jag ungefär. Ja, så trevligt. Oj, nu ringer det in. Så måste vi lämna in. Hej. Hej, hej. Mona, jag måste gå tillbaka. Jaha, Mona. Då stryker jag dig här på listan. Tack så mycket. Ja. Hej då. Hej. Lägger jag den på rätt plats här i hyllan. Bra! Lars A. Hej, hej, Lars A. En rockring och en klubba. Då ska vi se. Ja, det stämmer, Larsa. Tack så mycket. Tack, tack. Då hänger jag tillbaks där på rätt plats. Japp. Nu ska vi se. Hur går det till när man går in i skolan? Kan vi kolla på nu? Inte bra. Varsågod. Åh, tackar, tackar. Snäll. Oj, oj, vad mycket tunga grejer Larsa har. Håll upp till honom nu. Jag gör det. Kom, jag kan hålla upp här. Ja, varsågod. Vi är snälla på Hagaskolan. Så det går riktigt lätt för dig, Larsa. Kom nu, Mona. Jag håller upp åt dig med. Kom, och kolla här då. Det var jättebra. Jaha, nu ska vi se. Ibland händer det att det är snälla fröknar på ett fritids och kanske de bjuder på något. Hur ska man bete sig då? Kanske så här. Nu kommer vi till fröken. Åh,
Vad har hon med sig? Här var, kom jag med lite kakor. Åh, oh, vad gott! Vill ha. Hur många får man? Hur många får man? En bara? Ja. Det finns det inga annat? Nej, men nu tog ni alldeles för många. Nej, jag tog en. Nej. Jo, en. Jag tog en också. Nej, ni. Men jag fick ju ingen kaka. Nej. Jag får ju inte någon nu. Har du tagit för många eller? Jag tog en. Nej. Jag tog bara en också. Aj, aj, aj. Det där såg inte bra ut. Eller hur, Fantomen? Nej. Nej. Hur ska man bete sig istället? Det ska vi få se nu. Här barn, ska ni få en kaka? Åh, ska vi få en kaka? Kaka? Hur många får man ta? Man får ta en. Vad snäll du är. Tack, fröken. Då tar jag en. Vad snäll du är. Varsågoda, fröken. Egentligen tycker jag inte om de här, men det var ju snällt att vi fick en i alla fall, tycker jag. Jättesnällt. Varsågoda. Och jag tar också en. Varsågod. Tack, det blir några kvar. Det kan ju någon annan få någon annan dag kanske. Det blir jättebra då. Bra. Se där ja, nu ska vi över till inomhus. Kan det också hända lite tokigheter om man inte beter sig som man ska. Vi kollar, över till någon annanstans. Jätte, kalla hjärtans dag snart. Då ska jag också göra. Hallå, vilket stort. Ska jag kunna få en penna eller? Jag måste ha en penna. Jag får en penna. Kan jag få en penna då? Får jag pennan? Ta en då. Tack. Varsågod, du kan inte skicka upp dem. Nej, vill jag inte ha någon penna längre. Ta en själv. Nej, sluta. Nej, ja. Oj, vad ska vi leta tycker du, Mona? Jag vill ge hjärtan, det är hjärtans dag på söndag. Vilken bra idé. Jag ska göra ett bautastuff. Ursäkta, kompisar. Ja? Jag skulle behöva en penna, jag har ingen penna. Det är svårt att rita då. Vad vill du ha för penna? Ja, vad har ni? Du kan få välja på en. Ja, schysst. Jag tror jag behöver en grön. Jag börjar med grön. Vad ska du måla? Ja, jag tänkte kanske ett päron. Gott, får vi se. Ja, titta, jag börjar alltid så här. Och sen får ni se till om ni behöver den gröna så kan ni låna den efter jag är alldeles strax färdig. Ja. Mm. Sitta, vad fint jag gjorde. Ja, vad fint. Jättefint. Mm, vad kul vi har här. Vi är så snälla mot varandra. Ja. Mm, vad kul, lite päron. Jag ritar hjärta. Ja, fint. Det var jättebra. Du, ska vi fightas eller? Ja, vi fightar. Kom igen. Jag skulle bara plåstra om lite här. Ja. Ingen fara. Okej. Nej. Håll dig borta! Hur ska du få? Jag ska stripa dig! Jag ska inte bra. Ska vi fightas eller? Ja, fightas! Nej. Kom igen bara! Aj. Du kommer att vad håller ni på med? Vi fightas! Det kom! Vi inte göra det här på Haga. Får vi inte? Nej. Oj. Förlåt. Ska ni hitta på någon annan lek? Ja. Ja, det gör vi. Ska vi leka sandlådan? Ja! Ja, det är ju kul. Tack, fröken. Hej då, fröken! Då kan vi gräva kanske en grop här och sen... Det är så svårt nu med snö. Ja, men man får göra så gott det går. Ja. Om vi hjälps åt så går det nog bra. Det blir jättebra. Jajamensan, nu har ni fått sett hur man ska bete sig när man är trevlig. Särskilt på vänskapsveckan, men också resten av året såklart. Här på Haga är alla glada och snälla jämt, det vet ni väl. Och som avslutning tänkte jag ta en liten melodi som jag har skrivit helt själv. Den kommer här och nu. Och ha som sagt en fortsatt trevlig vänskapsvecka. Här kommer en låt som jag skriver helt själv. Den handlar om er på Hagaskolan som har det så bra. Ni som går på Hagaskolan har det ganska bra. Nästan alla känner varandra. Men det gäller att vara trevlig och komma ihåg det varje dag. Alla gör så gott de kan. Trevligheten ska ingen klaga. Vi som går på Hagaskolan har det väldigt bra. Och är trevliga varenda dag. Vi är trevliga varenda dag. Tralala! Tack ska ni ha! Over and out från Nissebergshagen. Vi ses en annan dag! Ajöken!